Jag heter Mikael Olsson, jobbar som sjuksköterska och jag är utbildad sjuksköterska med vidareutbildning i psykiatri. Många sjuksköterskor inom kriminalvården, de har ju hamnat här av en slump, men många har ju blivit kvar just därför att de trivs. Och vi har ju elever som går här, sjuksköterskestuderande, som många är skräckslagna inför att de får placering här. Några vill ju, men några blir placerade här. Men efter de har varit här så är det ofta de tycker det här är den bästa placering som de har varit på. Då var vi klara. Egentligen när man jobbar här så är det inte så stor skillnad från att jobba inom sjukvård. Därför att vi är ju så att säga väldigt lik en vårdcentral. Men det finns ju vissa saker som vi jobbar ju rätt väldigt självständigt och planerar våra dagar själva. När det gäller kompetensutveckling finns det ju olika utbildningar som vi, för det första kriminalvården tillhandahåller, främst när det gäller suicidologi. Vi hanterar ju rätt mycket självmordsnära patienter ibland. Sen får vi ju även själva söka vad vi kan tycka var lämpliga utbildningar för oss individuellt och eftersom vi kommer från så olika bakgrunder. Vad gör du för att bryta den onda cirkeln? Ja, när jag träffar klienterna här så är det ju ofta man gärna försöker ge dem olika redskap, metoder som de kan bära med sig själva. För när de lämnar oss, då lämnar de ju en institution där de är van att få hjälp med det mesta. De får lära sig hur de ska gå tillväga, vem de ska ta kontakt med och hur de ska sköta sina olika sjukdomar på rätt sätt och ta ansvar.